Please, I wanna be with you. Rid försiktigt på enhörning bara och håll till god. Vet du vad Danne och Macke gör nu för... Ja, då kan vi köra igång. Vad var det ens för extrainsatt nyhet? Ja, skitsamma. Vi kör nu i alla fall. Starta igång sändningen. Nu. Ja, nu måste vi avbryta för ett extra insatt telegram. För en mytomspunne och sedan 2 år tillbaka försvunne Jens Gällebly har setts i Sverige. Enligt källor från både Burträsk och Jogböle så verkar han röra sig i riktning mot Skellefteå. Vem Jens är, varför han har valt att återvända just nu, det är fortfarande oklart. Och vi önskar på tips från allmänheten angående Jens välbefinnande. Och vi hoppas naturligtvis också på att få återkomma med mer information om det här senare. Hej så länge. Det är jag. Macke, tjenare. Ja, tjena. What's up, Winterland? Vad tror du själv? Jens försvann ju. Vad skulle jag ha gjort? Men, vem ni än är här, visst har ni hört? Klart vi har hört. Varför tror du vi är här? Ja, men vad väntar vi på? Kom med. Vad falskt? Han är inte här. Han kommer. Han måste komma. Ja, vi väntar då. Don't want any million, I'm getting my share. I've only got one suit, just one, that's all I can wear. And I'm quitting with the blues of the world. Glory, hallelujah, I just sold a parson. Hey, I'll get ready to call. I'm sitting on top of the world. I'm rolling along. Nej men grabbar, vad fan håller vi på med? Han finns ju inte ens. Han är för fan någon vi har hittat på. Aj! Ja, vad är det som spelar skit? Marcus, Ida och Daniel. Svaret, det får ni nu. Men kom ihåg att pungen är rund och att allt kan hända i rymden.
Ni har glömt mig. Jens! Men vart fan ger du? Glömt vem jag är. Därför kan ni inte se mig. Ni måste samla klassen. Annars är det snart på ett minne blott. Men varför just vi? Glömde bort vem jag är. Jag är Jens och jag är fan kung. Glöm inte vem jag är. Glöm. Okej, okay, ja. Nu gör vi det här för Gellerman. Yes, ja. Klassfest i sommar. Amen. Då kör vi. Okej. Okay. Hurra på tre. Ett, två, tre. MBO! Nu kör vi. Nej, men vad gör ni här? Gå hem. Ni är 21 år gamla. Skärpe. Ja, kanske. Kanske.